Hej, jag heter Morgan Olofsson och jobbar på Röda Korset. Och vi sitter på tåg, det här är Arlanda Express. Och det här är ofta en symbol, det här tåget, för vägen in i framtiden, vart vi ska. Det är valtider och det handlar ju om att avgöra vart man ska. Och vi vill då lyfta frågan om humanitet, som är en viktig fråga tycker vi på Röda Korset. Här sitter jag idag med Julia Kronlid som är riksdagsledamot för Sverigedemokraterna och sitter i utrikesutskottet också. Mm. Och den första är ju filosofisk och det är egentligen humanitet. Vad betyder det för dig? Ja, humanitet och medmänsklighet för mig, det innebär att man vill göra någonting för den som har det sämre ställt. Att kunna generöst bidra med någonting till den som har sämre förutsättningar utan att förvänta sig någonting tillbaka. Och om du då har gjort det, vad gjorde du senast, medmänsklig handling? Ja, jag tycker en sak som vi har gjort inom rollen också som min roll som politiker var att göra en resa ner till Jordanien för att träffa flyktingar på plats, för att sätta mig mer in i deras svåra situation och höra deras livshistorier och lyssna på dem. Och då tänker man så här, för ni vurmar ju för att hjälpa till på andra ställen, men samtidigt att göra någonting utan att kräva en motprestation. Ni vill ha begränsningar vad gäller flyktingmottagandet i Sverige. Hur rimmar det med humaniteten? Vår politik, flyktingpolitik, det går ju ut på att vi vill använda resurser för att hjälpa så många som möjligt. Och att hjälpa människor på plats i krisens närområde tycker vi är ett sätt att effektivt använda resurserna. Sen så är det så att vi är fortfarande positiva till att till exempel hjälpa kvotflyktingar till Sverige. Vi värnar asylrätten. Däremot så förordar vi tillfälliga uppehållstillstånd framför permanenta, så att man kan hjälpa människor så länge som konflikten pågår. Och med, i och med det så menar vi att asyltrycket emot, som är på Sverige nu kommer att minska också. Om man tänker på det i ett internationellt perspektiv då, om man tar Libanon, där är långt över 1 miljon flyktingar nu från Syrien, en befolkning på drygt 4 miljoner, alltså var fjärde person är en flykting. På vilket sätt blir det ett bra samhälle där om alla de människorna finns på plats i Libanon? En av de sakerna som vi skulle vilja satsa på, det är att till exempel via Världsbanken kunna stödja länder som Libanon som tar ett väldigt stort ansvar. Var tar ni de pengarna ifrån? Det tar vi från besparingar som vi gör inom andra områden. Bland annat genom en ansvarsfull invandringspolitik. Men vi har också ett reformutrymme genom att beskatta storbanker och sådana satsningar. Så att, men när du säger ansvarsfull invandringspolitik, då menar du att ni drar ner på pengarna för invandring i Sverige för att ge pengarna på en annan plats? För vi tycker att då hjälper man många, många fler. Vi presenterade också idag ett stapeldiagram där det visade att UNHCR de har ungefär en budget på 37 miljarder. För de här pengarna så ansvarar de för 39 miljoner människor. Migrationsverket de har en prognos ungefär på att det ska gå åt 27 miljarder människor att hjälpa 80 000. 27 miljarder kronor. Ja, förlåt, människor. Nu sa jag helt fel. 27 miljarder kronor till att hjälpa 80 000 människor. Det är någon slags näringsprincip. Och vi menar här att det här är en väldigt orättvis fördelning. Vi vill styra om det. Vi säger inte att det måste vara helt och hållet antingen eller, men prioriteten ska ligga i att kunna hjälpa så många som möjligt som befinner sig i krisens närområde. Och det är krisens närområde. Om det då vore till exempel ett inbördeskrig i Norge, skulle Sverige alltså ta emot, om vi tar proportionen då, Libanon och Syrien, ta emot 4-5 miljoner norska flyktingar? Vore det en rimlig fördelning av om det vore, skulle världen i övrigt då inte behöva hjälpa till? Om det vore krig i Norge, då hoppas jag att andra länder säger att vi vill vara med och hjälpa Sverige ekonomiskt för att kunna ta sitt ansvar att hjälpa sitt grannland. Istället för att de sitter i Australien och säger att vi kan ta emot 1000 här nere, men det kan vi göra. Och det är vi beredda att göra. Men vi kan inte skicka några pengar till Sverige för att hjälpa er. Jag hoppas att omvärlden kan agera på samma sätt som vi vill agera nu. Men samtidigt, vi har en hel värld och just nu har vi 50 miljoner flyktingar. Mm. Fler än det har varit sedan andra världskriget. Vad är rimligheten att det är just länderna bara i närområdet som ska vara de som tar emot? Ja, men det är ju därför att det är de allra flesta människor har inte möjlighet att ta sig hela vägen till Sverige. Processen ser ut att många människor har inte möjlighet att ta sig hela vägen till Sverige när man flyr till det närmsta grannlandet. Det är så det ser ut i de flesta konflikter. Det spelar ingen roll vad vi har för asylpolitik. Men ett av skälen till det är ju till exempel Europas murar. Omöjligheten att ta sig in i EU. Är det inte där man skulle
då i humanitetens tecken försöka åstadkomma en förändring? Det skulle möjligen kunna göra att ytterligare några skulle kunna ta sig till Europa, men jag tror inte det skulle skapa några jättestora förändringar för de människor som är med de mest utsatta. Om man då tittar, för den andra siffran som är viktig är, man pratar om 90 000 flyktingar som försöker ta sig till Sverige. Vi sitter på ett tåg, det är möjligheten, vägen in i Sverige någonstans. Mm. Hur många av dem tycker du vi ska ta emot i sådana fall? Alltså, vi vill ju ändra vår Sveriges signalpolitik. Vi menar ju att om vi ställer upp ungefär samma krav som andra länder gör i våra grannländer på att man förordar tillfälliga istället för permanenta, så kommer asyltrycket att minska. Men så att det är väl det handlar om vilken signalpolitik som man för. Men sen är det givetvis så att vi står också bakom asylrätten, och söker man ska få sin asylrätt prövad. Men hur många av de 90 000 tycker du att vi ska neka att komma in i Sverige? Men alltså, jag utgår från vår politik nu. Och hade vi fört vår politik, det hade inte blivit de här 90 000 som hade sökt. Men det jag tycker är mer väsentligt är inte om man ska säga ja eller nej, utan det är mer att jag förordar tillfälliga istället för permanenta. Okej. Stort tack så. Julia Kronlid, Sverigedemokraterna. Jag vill också rikta mig till er och säga att för oss på Röda Korset, humanitet, det är inte bara destination utan faktiskt också hur vi ska bete oss mot varandra på den där resan på tåget in i framtiden. Tack för att ni tittade.